Och välkommen till julkalender 2017 med Pradip. Det här är lucka nummer 24. Alltså det är sista luckan, sista utmaningen. Det ni ska göra idag är att ni ska skratta som mig. Ho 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 ho. Eller kanske ho ho ho. Eller ho ho ho. Ni får skratta hur ni vill, bara det låter som mig. Ho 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 ho. Kom ihåg, efter ni har skrattat, lägg upp det på Instagram, julkalender 2017 med Pradip, eller YouTube, och lägg den här nere. God jul på er igen! Ho, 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 ho.